avslutad. Kammaren övergår då till att debattera statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraternas svar på interpellation 101 av Solveig Zander, Centerpartiet, rättvisande och förutsägbart inkomstunderlag i socialförsäkringarna. Och ordet går då först till statsrådet. Varsågod. Tack, fru talman. Solveig Zander har frågat mig om jag avser att ta initiativ till en reform av inkomstunderlaget för beräkning av sjukpenninggrundande inkomst i enlighet med förslagen från den parlamentariska socialförsäkringsutredningen. Den parlamentariska socialförsäkringsutredningens förslag om ett reformerat inkomstunderlag bereds i regeringskansliet. Utredningens förslag bygger på införande av liknande uppgifter som nu finns i form av uppgifter på individnivå i arbetsgivardeklarationen. Skyldigheten att lämna arbetsgivardeklaration på individnivå började tillämpas fullt ut den 1 januari 2019. Utredningen om ett tryggare företagande i ett förändrat arbetsliv för tillväxt och innovation överlämnade den 13 september 2019 sitt slutbetänkande Företagare i de sociala trygghetssystemen till regeringen. Av betänkandet framgår bland annat att utredningen bedömer att ett antal områden bör utredas ytterligare. Ett sådant område är hur sjukpenninggrundande inkomst fastställs för egenföretagare. Med utgångspunkt i betänkandet kommer regeringen att fortsätta arbetet för att skapa ett tryggare och mer förutsägbart trygghetssystem för företagen. Tack! Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Solveig Zander, Centerpartiet. Varsågod! Tack så mycket, fru talman, och tack ministern för svaret. Men jag måste vara uppriktig och säga att jag tror att ministern har missförstått min fråga. För att Skatteverket har sedan den 1 januari fått möjligheter att lämna arbetsgivardeklarationer, det har ingenting med min fråga att göra. För min fråga handlar om hur man fastställer sjukpenninggrundande inkomst, det vill säga hur man fastställer den ekonomiska ersättning man ska få ifrån våra trygghetssystem. Och Skatteverkets förutsättningar när de fick sin möjlighet från 1 januari i år, det har ju att göra med att man vill motverka fusk och fiffel och oegentligheter. Och det är viktigt, det vill jag verkligen påstå. Det är jätteviktigt. Men som sagt, det är en helt annan sak än det jag menar. För min fråga, den innebär ju det som man fick till uppdrag att göra i den parlamentariska socialförsäkringen. Att på ett betydligt enklare sätt utreda och föreslå hur man skulle få sina ersättningar bedömda. Och det var ju i april 2015, det vill säga för 5 år sedan, som den utredningen la fram sitt förslag. Och sedan dess har det ju inte hänt någonting. Eller kanske lite små saker då, men ingenting som påverkar möjligheterna för företagare till exempel att veta vad man ska få i ersättning när man behöver det. Och i den utredningen så föreslog man ju ett i grunden omarbetat, tydligt, förenklat och detaljerat och träffsäkert förslag till hur man skulle kunna beräkna ersättningen. Och det handlade ju om, ska ministern veta, ett historiskt EGI. Och det betyder ju då att man skulle redovisa varje månad den skattepliktiga inkomsten till Skatteverket. Och på det sättet så skulle man inte behöva krångla med och räkna ut hur det skulle vara. Och det skulle ju betyda faktiskt att man förenklade administrationen för företagen, för arbetsgivarna. Och företagarna skulle veta vad de skulle få i ersättning. De egenanställda, till exempel de som får hjälp via till exempel frilansfinans och liknande företag, skulle veta. Och när man jobbar oregelbunden arbetstid,
timmar inom vården. Då skulle man veta vad man fick och inte bli beroende av om det var en ledig dag man råkar vara sjuk. Obekväm arbetstid, enskilda firmor och kombinatörer. Ja, allt skulle underrättas om man fick den här historiska EGI:n. Och då skriver ministern i sitt svar nu att det har kommit en utredning för ett par månader sedan. Och att den skulle fortsätta att utreda detta. Alltså det kan inte vara sant. Företagen har väntat tillräckligt länge. Man har väntat i 5 år på att få en förenkling i detta och veta vad man ska få i ersättning. Och vad menar ministern behöver utredas mer? Vad i den parlamentariska socialförsäkringens detaljerade förslag ska utredas mer? Det undrar jag, och det undrar ju framförallt företagarna. Tack så mycket, statsrådet Ardalan Shekarabi. Varsågod. Mm. Tack, fru talman. Tack, Solveig Sander, för detta starka engagemang för våra socialförsäkringar, inte minst kopplade till de personer som är egenföretagare. Det här är viktiga frågor, och jag ser fram emot ett nära samarbete i de frågorna så att vi kan använda också den här mandatperioden till att vidta åtgärder som innebär att vi förbättrar helt enkelt den sociala tryggheten också för företagare. För ordningens skull ska jag dock säga att det är Näringsdepartementet som ansvarar för den utredning som specifikt rör företagares villkor. Men generellt då, så kan vi då titta på den parlamentariska socialförsäkringsutredningens förslag. Det gick egentligen ut på ett stegvis införande av en ny sjukpenningsgrundande inkomst baserad på faktiska inkomster. Och det gäller då personer med inkomst av anställning och omfattar alltså inte företagare med inkomst av näringsverksamhet. Och då kan man då konstatera, och det är där frågan om arbetsgivardeklarationen kommer in. Det är först med införande av arbetsgivardeklaration på individnivå som det finns förutsättningar för ett sådant system som socialförsäkringsutredningen föreslog. Dock kopplat till anställning. Så det löser inte specifikt den frågeställning som interpellanten Solveig Sander lyfter. Det finns naturligtvis rätt så stora konsekvenser av införande som modell. Även om i grund och botten så är det en idé som handlar om en modernisering och uppdatering av regelverket, så ser vi att det får ett antal konsekvenser som måste utredas vidare så att vi inte vidtar åtgärder som får oönskade effekter. Och här finns det bland annat en potentiell konflikt i den typen av förändringar som gäller då en konflikt mellan förutsägbarhet för den enskilde och administrativ effektivitet kontra då anpassning för olika situationer, alltså flexibilitet i systemet. Så vi behöver helt enkelt fortsätta jobba med den här frågan. Det är inte så enkelt som att det är bara att ta det här förslaget och genomföra det, utan det kräver ett så omfattande konsekvensanalyser. Och det är först när vi har det här systemet som nu införs på plats som vi får förutsättningar att jobba med den här frågan. Det är väldigt bra att den arbetsgivardeklarationen på individnivå nu har då möjliggjort egentligen nästa steg i arbetet i utvecklingen av våra socialförsäkringar. Men som sagt, det förslaget kommer inte lösa specifika frågan om företagare. Så att vi kommer parallellt med detta behöva tillsammans med våra vänner på Näringsdepartementet fokusera på de frågor som rör företagares villkor i socialförsäkringar. Och där avser jag naturligtvis att göra det jag kan tillsammans med Solveig Sander och andra riksdagsledamöter. Och här kommer vi också naturligtvis ha nära dialog med de organisationer som organiserar företagare för att också kunna fokusera på rätt frågeställningar ur företagares perspektiv. Men målsättningen måste ju för regering och riksdag vara att vi ska ha så neutralt system som möjligt som erbjuder människor den trygghet de förtjänar oavsett om de är anställda eller företagare. Sen finns det massor med tekniska hinder naturligtvis, men det måste vi kunna ta oss förbi. Och jag är övertygad om att vi under den här mandatperioden kan ta några steg i den riktningen och förbättra villkoren och tryggheten också för våra företagare som bidrar till att skapa den välfärd och det välstånd som är så viktigt för vår nation. Tack, Solveig Sander, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Nu hävdar jag att ministern har fel. För i den parlamentariska socialförsäkringsutredningen där jag själv deltog
så fanns det förslag på, precis som ministern säger, att det ska genomföras i steg och att man var beroende av den här arbetsgivardeklarationen. Men det innebär ju inte att man måste ha väntat i 5 år på att få den stegvisa införingen på plats. Och utav de remissinstanser som kom då så var ju alla oerhört positiva till det förslag som kom ifrån den parlamentariska socialförsäkringsutredningen. Och företagarna, bland annat de, sa att låt oss nu ta det här i steg för vi är inte beredda att klara av det här på en gång. Men idag så säger ju de att vi skulle få lov att vänta i 5 år. Det kunde ingen människa tro. Och när man dessutom ifrån ministern svarar att det behövs ytterligare utredningar, då ska man alltså vänta i 5 år till. Och vet ministern varför man inte vill vänta? Jo, det är faktiskt så att när företagare, olika typer av företagare, ska till exempel vilja ha föräldrapenning eller sjukersättning, så räknar Försäkringskassan varenda gång hur de ska fastställa den ersättningen som ska utgå. Det här betyder faktiskt att man drar sig för att starta företag idag, beroende på att man inte har en aning om vad trygghetssystemen skulle ge om man råkar hamna i den situationen. Och vi vet också, apropå att ministern har diskuterat jämställdhet här tidigare, att kvinnor är de som drar sig minst ifrån att starta företag, eller mest drar man sig ifrån att starta företag, bara för att man inte vet vad trygghetssystemen ska ge. Vi behöver fler företag i vårt land, för det innebär att vi får fler arbetstillfällen. Och därför är det väldigt viktigt att vi ska införa den här historiska EGI:n. Och det måste ju ministern själv säga att det är viktigt. Och är det någonting då som ministern skulle vilja ändra på? Vad har ministern för uppfattning i det här skulle behöva göras nu som skulle utredas och utredas och utredas? Det kan inte vara på det sättet att vi ska vänta ännu längre. Det var ju faktiskt så här att när man tittade i den parlamentariska socialförsäkringsutredningen så var det faktiskt så att vi var överens om direktiven till det. Och då var ju faktiskt Socialdemokraterna också medverkande och i allra högsta grad tog fram utredningsdirektiven. Utredningen följde det till punkt och pricka. Men uppenbarligen tolkar jag i alla fall så att med den här förhållningen ifrån regeringens sida att inte införa den här historiska EGI:n för alla, också för företagare, beror på att man inte vill det idag. För det kan ju inte finnas någon annan anledning till att man förhalar detta. När man i remissinstanserna till den utredning som kom här för någon månad sedan har sett att man ifrån Svenskt Näringsliv och Företagarna och så har sagt att nu får det vara nog. Nu vill man faktiskt se någonting konkret på bordet. Tycker inte ministern att det är skamligt att man inte har gjort något? Tack, statsrådet Ardalan Shekarabi, varsågod. Tack fru talman, tack Solveig Sander för det här inlägget. Det går ju inte att ta miste på engagemanget och det är helt rätt att vi måste hantera den här frågan och vi måste prioritera den här frågan. Och precis som Solveig Sander säger, fru talman, så måste vi agera för att det inte ska dröja 5 år. Det är vi helt överens om. Jag kan använda min tid till att säga följande. Vi kommer att göra vad vi kan för att i samverkan med inte minst Centerpartiet agera kring de här frågorna och se till att vi utifrån de förslag som ligger på regeringens bord se till att ta steg för att förbättra tryggheten i socialförsäkringarna för våra företagare. Specifika förslaget som berörs är som sagt inte enkel att förutse konsekvenserna av. Så därför så behövs det ett vidare arbete. Och det är första året som vi har överhuvudtaget också erfarenheter av arbetsgivardeklarationen i den nya moderna upplägget.
Men jag kan försäkra Solveig Sander om att vi kommer att dels fokusera på den här frågan men också vara öppen för samverkan med andra partier. Och jag kan se att inom ramen för januarisamarbetet, januariavtalssamarbetet, så är det här ett perfekt område där vi kan både värna våra socialförsäkringar men också, som Solveig Sander är inne på, skapa bättre förutsättningar för ekonomisk tillväxt och utveckling för vårt land. För är det så att vi lyckas ta några steg, vilket vi ska, som leder till att människor känner större trygghet vid företagande, då har vi faktiskt också bidragit till att fler kan ta steget och skapa egna företag, förverkliga affärsidéer och därmed bidra till en hållbar tillväxt och utveckling i vårt land. Och det skapar därmed också förutsättningar för en bättre välfärd för medborgarna. Inte bara för de företagare som direkt påverkas av ett utökat skydd i socialförsäkringarna, utan en välfärd för alla medborgare som vinner på ett ökat företagande. Så vi kommer att behöva jobba tillsammans här, och jag vill återigen välkomna Solveig Sanders initiativ och engagemang i den här frågan och är öppen för samverkan både med naturligtvis Näringsdepartementet men också Solveig och Centerpartiet. Tack så mycket, Solveig Sander, Centerpartiet. Slutanförande, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, det var ju en vänlig invit ifrån ministerns sida. Jag har nog aldrig hört ministern vara så vänlig och tillmötesgående förut. Och självklart ställer jag och Centerpartiet upp. För det här är frågor som är viktiga. Det här är frågor som är viktiga för alla våra företag, för tillväxten i vårt land och för alla som har möjligheter att kunna få arbeten om vi får fler företag. Och jag är också övertygad om att näringslivet generellt sett skulle bidra till att medverka för att vi snabbare skulle kunna få en historisk EGI, för det är ju det det handlar om. Jag måste ju också då naturligtvis tydliggöra att det här är inte en av punkterna i januariavtalet. Och det är därför det här ska hanteras på sitt sätt. Och här har vi inte något samarbete på gång, det vill jag verkligen hävda. Så vill ministern ta del av våra förslag så går det jättebra. Men det går också bra att läsa i den parlamentariska socialförsäkringsutredningen. Den är ju ganska tjock, men jag kan rekommendera den för den innehåller många bra synpunkter. Men jag vill också tydliggöra för ministern att det är inte bara sjukpenning det handlar om, utan det är alla våra trygghetssystem. Och det innebär ju närstående penning, rehabpenning som man kan få i förebyggande syfte om man blir sjuk. Och det handlar ju faktiskt om havandeskapspenning och det som rör smittbärarpenning och allting sånt där. Det är många olika ersättningar och de är viktiga för alla oss, men inte minst för företagarna och framförallt för de som är kombinatörer, har vi förstått, som är både anställda och faktiskt har företag. Så nu förväntar jag mig, med den positiva inställning och tillmötesgående sätt som ministern faktiskt hade i det här sammanhanget, att det ska hända något snabbt och att vi inte ska behöva vänta i 5 år till. Tack så mycket för debatten. Tack så mycket, statsrådet Ardalan Shekarabi, slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Återigen stort tack till Solveig Sander. Jag kan försäkra alla som lyssnar på den här debatten att oavsett om det här är en punkt i januariavtalet eller inte, så kommer jag och regeringen verka för samarbete så att vi löser frågan. Det är egentligen sekundärt om det är en punkt eller inte. Det viktiga är att vi förstärker tryggheten för våra företagare, och jag hoppas att jag tydliggjort från regeringens sida att vi är beredda att samarbeta kring den frågan och att det kommer vara ett viktigt område där vi kan utveckla också våra socialförsäkringar i nära samverkan med de partier i den här kammaren som är intresserade av frågan. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket, och därmed var debatten med anledning av interpellation 101 av Solveig Sander, Centerpartiet, angående rättvisande och förutsägbar inkomstunderlag i socialförsäkringar.